Oj, vad tår du känns. Ja, jag vet. Hur gör du för att få så mjuk och len hud? Vad är hemligheten? Propyles, det är en hudlotion som snabbt tränger in i huden och verkar fuktighetsbevarande. Jaha, kan man använda den till hela kroppen? Propyles fungerar utmärkt i hela kroppen och även till hela familjen. Hänger du med? Ja, men vad finns det? Propyles, den finns på apoteket.